Mexiko, mat och musik. Här kommer William Clausen och hans son Juanito. Ja, mina vänner, det är inte bara den glada mexikanska musiken som vi tycker om. Det är också den goda mexikanska maten, eller hur Juanito? Ja, jättegod. Den är god, ja. Och vi ska försöka åstadkomma en typisk mexikansk måltid för här idag. Och då tänkte vi börja med en sallad på avokadofrukter. Kommer du ihåg vad det heter i Mexiko, Anita? Guacamole. Just det. Och så här gör man guacamole. Ja, vi tar en mogen avokadofrukt. Skär den i tu. Öppnar den. Och skopar ut innehållet med en sked i en skål. Och så börjar vi mosa. Och när avokadon är färdigmosad så tillsätter man finhackad persilja, lök, tomater, en rå äggula. Och så smaksätter man med salt och den starka chilikryddan. Och så fortsätter man med mosningen. Ja, och när allt är klart så lägger man upp det på ett fat på gröna salladsblad och garnerar med tomater och lök och avokadokärnan. Men den äter man inte naturligtvis. Ja, det var salladen det, ja. Och nu ska vi börja med huvudrätten. Det blir carne asada a la mexicana. Och vi ska, jag kan be om den där, tack så mycket. Det blir bruna bönor det, men inte på svenskt sätt. Utan på mexikanskt sätt. Just det, och det vill säga att vi har kokat dem i olja och med lite gul lök. De är inte söta. Och nu tycker jag vi ska laga till en majssås, eller hur ska vi göra det? Ja, varför inte? Majs och bönor hör till det äldsta livsmedlen i Mexiko. Kan jag be om lite olja? Ja, visst. Okej, okay. Tack, tack. Så häller vi lite grann. I oljan fräser vi hackad lök först en stund. Sedan rör vi i finhackad majs. Tomatpuré, finhackad apelsin, lite äppelmos och kryddar med salt och peppar. Och chile, som är en typisk stark mexikansk krydda. Men det går ju också med cayenne eller tabasco. Ja, och nu ska vi se om bönorna är klara. Ja, det är de. Fina och mjuka och färdiga för mosning. Ta den här gaffeln och lite grädde. Så mosar vi. Har du stickpanna där, Monita? Ja, den var fint. Tack ska du ha. Och nu så häller vi i de mosade bönorna i en stekpanna med mycket varm olja. Och så rör vi om som i en fransk omelett. Nu kanske ni börjar förstå att det inte kommer att smaka svenska bruna bönor. Så ska vi strö över riven ost och gratinera i en varm ugn. Och under tiden steker jag köttet och sen lägger man upp biffarna på samma fat som bönorna. Och så häller vi majssåsen över. Och så garnerar vi med lite lökringar. Tripp. Just det, trapp. Och trull. Och lite chili. Det är starkt. Just det. Men gott. Ja. Och så kanske vi ska be om lite mexikansk bröd. Vad heter det för någonting? Tortillas. Tortillas, just det. Det är svårt att få tag på här i Sverige, men det är mycket typiskt mexikanskt. Majsbröd påminner om norskt tunnbröd. Det ser väl fint ut? Mm? Jättefint. Nu är carne asada färdig och vi kan bjuda på mexikansk mat i Sverige. Hoppas att den är god.